Låt oss för ett ögonblick betrakta den radiala vågfunktionen. Den är ju nu, som vi konstaterat, en funktion dels utav huvudkvantalet, men också vinkelkvantalet. Här i den här figuren har vi ritat ut 6 stycken sådana lösningar. De 3 första, den blå, den gröna och den röda linjen, motsvarar tillstånd där vinkelmomentet är 0. Och vi konstaterar att alla de här motsvarar vågfunktioner där vi har ett finit värde utav vågfunktionen när avståndet mellan elektronen och atomkärnan går mot 0. Däremot, centrifugalkraften gör att för tillstånd med ett vinkelmoment som är skild ifrån 0, att vågfunktionen går mot 0 när vi kommer nära atomkärnan. Vi kan också konstatera här, till exempel, vi tittar på de här lösningarna. N är lika med 1, N är lika med 2. Då har vi då N1 här. Den har inga noder, medans N2 är negativ här. Och så småningom här bryta igenom nolllinjen och bli positiv. Och för vi sen går vidare och tittar på N3, så ser vi att den har 2 noder. Bryter igenom nollan här en gång och här en gång. Så vi konstaterar att precis som för partikeln i lådan, så har vi N minus N, 1 noder, där N är huvudkvantalet. Vi tar och definierar en atomär orbital och att vi säger att det motsvarar en elektron vågfunktion. Atomorbitaler kommer att vara en fundamental byggsten i vår förståelse av den kvantmekaniska beskrivningen utav ett molekylärt system. Så det konceptet är väldigt viktigt att ni förstår och vad den funktionen motsvarar. Låt oss nu fortsätta och knyta an mot de hypoteser som Rydberg och Ritz hade. Vi hade ju att energin som man observerar i spektrumet skulle motsvara skillnaden utav 2 stycken termer. Vi tar och skriver om energin ytterligare en gång och introducerar en konstant R som vi definierar på följande sätt. Och slutligen så tar vi och gör ytterligare en generalisering, där vi har någonting som vi kallar för R utav N och någonting som heter R utav oändligheten. Den här beror utav den reducerade massan, medan R oändligheten beror endast utav energin för en elektron. Och vi ser nu att energiskillnaden mellan 2 stycken tillstånd uttryckt i frekvensen kan just precis uttryckas på det sättet som Rydberg och Ritz såg empiriskt ifrån de experiment de gjorde. Vi tittar här på hur de här tillstånden är distribuerade. För N är lika med 1 får vi den lägsta möjliga energin. Sen när vi ökar N-värdet så ser vi att de här energierna kommer att ligga tätare och tätare och tätare, för att till slut övergå ett kontinuum motsvarande att elektronen har dissocierat ifrån atomkärnan. Lite nomenklatur. Vi kommer ofta att prata om skal och underskal.
Med skal så avser vi ett specifikt huvudkvanttal. 1, 2, 3 och 4 och så vidare. Spektroskopister tycker om att kalla dessa skal K-skal, M-skal, L-skal, M-skal och N-skal och så vidare. Till varje skal så finns det ett antal underskal. Och underskalen har beteckningen utav vinkelkvantmomentet. Vinkelkvanttalet som kan gå från 0, 1, 2, 3 och så vidare. Och som inom kemin har beteckningen S, P, D, F, G, H och så vidare. Vi kommer också ihåg att huvudkvanttalet driver gränsen för vinkelkvanttalet. Och L kan som högst vara huvudkvanttalet minus 1. Detta leder till exempel till följande. Att för huvudkvanttal 1 så kommer vi endast kunna ha elektroner med ett L-värde som är 0. Det vill säga endast elektroner med 0 vinkelmoment. För huvudkvanttal 2 så kommer vi både kunna ha tillstånd som är utav typen att L-värdet är 0 eller 1. Och för varje huvudkvanttal som går högre upp så bygger vi på att vi kan ha ytterligare en uppsättning utav vinkelmomentfunktioner eller klotytefunktioner. Ett annat sätt att organisera det är beskrivet här där vi har de olika huvudkvantalen här. 1, 2 och 3 eller K och L och M-skal. I K-skalet så kan vi bara ha S-elektroner. I L-skalet kan vi både ha S och P-elektroner. Och i M-skalet kan vi både ha S, P och D. Och hade vi gått vidare och haft ett N-skal så hade vi också kunnat ha F-elektroner där. Om vi betraktar det periodiska systemet så börjar vi se att den här strukturen dyker upp. Där vi till exempel har det här blocket plus helium här som tillhör ett S-block. Vi har det blocket här med 6 stycken elektroner som tillhör och påminner om p-orbitalerna. Vi har ett block här som är ett d-block och vi har ett block här som utsvarar ett f-block. Vi kommer att diskutera det mer i detalj senare.